kvällens match så hedrar vi vår förbundsmanager Claes Ingessons minne. Nästa vecka är det ett år sedan Claes lämnade oss. Och vi kommer för alltid att bära med oss det Claes gav oss i IF Elfsborg och det han betyder för oss under alla sina år i vår organisation. Och jag tror att jag talar för hela fotbollssverige när jag säger att vi har aldrig sett en större fighter. Jag vill därför att vi hedrar Claes minne genom att ge en varm och låg applåd. Claes Ingesson som avled tragiskt 29 oktober i fjol, och det är om bara några dagar så är det ett år sedan därav den att man uppmärksammade Ingesson som då var manager för detta Elfsborgslag.